Jag är 23 år, heter Pontus. Tidigare har jag gjort lite blandat. Jag har varit musiker ganska länge, inte överlevt på det. Så jag har tagit mig till IT-branschen tidigare med lite olika typer av teknisk support och sådär. Det är där jag kommer ifrån och där jag är just nu. Jo, jag skulle beskriva UX-design som bryggan mellan människan och produkten. En människa med ett problem och produkten som ska lösa det problemet. Så skulle jag beskriva UX. En bra UX-designer skulle vara en människokännare, tror jag, först och främst. Som kan se bortom, man snackar ju mycket om typ AI och så nu, att det ska ta över. Alltså med kod och sådär, men kan ännu inte fånga mänskliga känslor riktigt. Jag skulle säga att det är nog nästan det viktigaste. Har man det så är det andra är väl egentligen att anteckna det. Liksom. Jag hade någon typ av lust att göra något lite mer kreativt än det jag höll på med, vilket var att sitta i Active Directory och sånt. Alltså de här rena IT-grejerna där man träffar ju inte folk. Man får ett formulär kanske med problem, eller du får en bit kod, så bara, vad är felet? Liksom. Kändes som att man blev bortkopplad från problemet på ett sätt. Liksom. Man får bara, det är svart på vitt. Man får inte se någon kontext överhuvudtaget. Eller vem det påverkar ens. Så det kändes lite meningslöst när jag ska vara ärlig. Så det löser sig genom att vara UX-are. Så har jag tänkt. Och tänkte när jag sökte in. Det är först väldigt fint när man läser om så här, men det här, du kan forska och göra forskningsunderlag och sen kan du bara göra du kan bara lösa de problemen direkt. Så ser det ju liksom inte ut. För det är resursbrist och det är så här, det finns tekniska omöjligheter som man inte kan göra så mycket åt, och man måste ändra saker fram och tillbaka. Liksom visionen som var så här behöver bli så där ibland. Vilket är det är lite tråkigt är det ju, men det förändrar. Grundidén är ju densamma liksom. Efter första året jag har lite mer koll på funktionerna i Figma och också Canva som är mer grafiskt och lite mer. Men det är jag väl nöjd med, men det projektet var nog kundresan. Det var så himla hands-on på något sätt. Den första kundresan med matvaruhandel och så. Då får man verkligen sätta det i sitt perspektiv. Och man kan göra det till data som är nyttig för andra, som faktiskt kan förändra det. Man kan visa på de faktiska effekterna av en sån enkel sak som att, småhandla mitt i veckan. Lite klurigt med upplägget när man fungerar ganska olika som personer, med hur man ska uppdela arbetet till vilka små beståndsdelar man ska dela upp ett delmoment i ett projekt. Det är svårt att avgöra hur man ska prioritera tid med vissa saker. Men vi måste ha färdigt den här produkten, eller den här prototypen måste vi ha klar. Hur mycket tid ska vi lägga på att göra research? Ska vi ens ha någon research själva, eller ska vi ta befintlig data som vi bara letar upp nu och baserar vår design på? Det har varit klurigt. Det har blivit enklare, men fortfarande svårt tycker jag. Vad jag skulle säga till mig själv förra året innan jag började. Ha någon typ av åtminstone exoskelett för varje del, alltså varje fas i UX. Typ när du ska intervjua någon, vad är bra att ha med i generellt sett? Typ ska du ha en strukturerad del, sen en semistrukturerad, och sen den tiden som blir över så kan man winga det. Kan vara bra att ha. Sen är det inte alltid
man kan applicera det beroende på vad det är för någonting, vad det är för frågeställningar man har eller vad man vill ta reda på. Men det är bra mycket bättre att ha någonting att utgå ifrån tidigt så man slipper återuppfinna hjulet varje gång man ska göra den typen av jobb. Det jag helst hade gjort precis efteråt, det är nog mer åt det hållet som min första praktik kommer gå ut på. Det är en forskningsroll av något slag eller vara delaktig på något sätt i den typen av arbete. Det är det jag tycker är mest intressant. Men sen, det hade varit bra att jobba med UI också för egen del. För det är det jag känner att jag behöver jobba mest på, tror jag. Just nu i alla fall. Sen kan det ju ändras sen efter examen att det kanske vänder. Det kanske blir helt annat. Men just nu någon typ av, jag vet inte, en forskarassistent kanske. Något jag inte vill jobba med UX. Jag vet ju, eller jag har en fördom om att att man kan använda så här väldigt, väldigt ondskefulla designmönster. Jag jobbar på, säg, ett spelföretag och typ egentligen hjälpa spelföretag och få folk att fastna i spelberoende. Hade inte varit görskoj. Jag hade haft svårt att sova om nätterna liksom. Det hade inte känts nyttigt alls. Hur en vanlig arbetsdag ser ut om 4 år. Drömscenario. Det är det jag kommer utgå från. Då bor jag i typ Portugal. Jag har en 100% remote-roll och forskar på användarmönster i en musikstreamingtjänst. Jag hade vaknat upp, tagit en kopp kaffe, gärna utomhus, slått upp datorn, solen håller på att gå upp. Jag har någon typ av briefing med mitt team, går igenom lite insamlad data från Spotify då, från appen kanske. Får testa en ny funktion kanske, lite A/B-testning, vem vet. Kanske får prata med någon sån helt sjuk forskare i ljud om hur man kan få så. Det här kommer revolutionera hur folk lyssnar på musik med den här funktionen. Och du får vara del av det. Det hade varit grymt, men det är ett drömscenario. Mer likely bara jobba med någon instrumentbräda på Volvos nya elbil. Liksom. Det är mer sannolikt, men man får ju drömma liksom. Jag måste ju ha någon typ av erfarenhet från research. Så som jag når dit, om jag gör det väldigt bra på min praktikperiod nu, ser det nog väldigt bra ut. Även om det inte har specifikt med ljud att göra så har jag den kompetensen från annat håll. Och kanske kan få jobba med något mer projekt där till nästa vår. På den andra praktikperioden. Kanske till och med till hösten nästa år. Det är så jag når dit, tror jag. Gärna också att jag får jobba med något typ av renodlat techföretag däremellan något år också. Säg typ, jag vet inte, Sigma. Kanske. Alltså något konsultbolag som jobbar med lite blandade grejer. Bara för att få lite mer generell erfarenhet. Eller vad man ska säga. Jag tror det är så jag når dit. Och lära mig portugisiska då, om jag ska flytta. Ja.